Välkomna tillbaka. Ja, det är väl få som har undgått åtminstone att höra talas om dem och väldigt många har läst dem, nämligen Elena Ferrantes böcker som ju utspelar sig i Neapel. Och nu har det blivit tv-serie. En serie som kommer att gå igenom alla de här romanerna. Och jag tänkte att vi ska börja med att titta lite grann snabbt på en introduktion vad det kommer att handla om. Questo non può continuare a studiare. È meglio tu non ci vai. Tanti l'esame, lo faccio stesso. E vostra figlia è brava così in tutte le altre materie. Parlate con vostro marito, fatelo ragionare. E allora perché ha messo a studiare sordo che è pure freddo? Perché ci bravo proprio lui. Ma parla con me, stai fratello di Chadois. Rino, ma basta. Ma capito che... Ma basta! Vista cosa la scommette, non la voglio sentire più. Cina, io vengo poco. Ma vengo. Crei, non te ne porto. Quello che fai tu o facci io? Ja, HBO är kanalen som man kan se det på. Kristina Sandberg, välkommen hit, författare och Jonas Moskind, psykolog. Så ni har tittat kanske från olika perspektiv, jag vet inte. Man kan väl säga att i fokus står de här två flickorna, väninnorna som man får följa hela livet och Lila som är väldigt, väldigt begåvad och det är även Elena. Men Lila är något speciellt, hon kan allting redan. Och är också en mycket speciell person. Mm. Och det, skolan är liksom en plats där de möts och som man kan få vara i fred lite grann från sina föräldrar åtminstone. Mm. Så vad tycker ni nu då? Ni har sett två avsnitt. Ja, men jag tycker det är lovande. Jag tycker om man får till bilderna, scenerna, människorna ser ut ungefär som jag har tänkt mig när jag har läst böckerna. Mm. Så. För det är ofta en risk att man blir besviken när man har levt så länge i en sån här serie. Mm. De här flickorna har fått otroligt mycket beröm har de fått och castingen att man har hittat de här flickorna. Mm. Och sen är det miljön i Apel. Mm. Mm. Du är lite så där dubbel, va? Nej, men så här. Alltså jag tänker att i de här två första avsnitten så är det ju väldigt stiliserat och... Men så förstod jag att regissören har tänkt snarare att istället för att skilja den här traditionella Neapel-bilden av att det liksom är intensivt och kanske tvätt som hänger ute mellan husen och sådär så ville han snarare skapa instängdhet med hjälp av en slags ödslighet. Det är ju en ganska ödslig scenografi i början. Mm. Men jag tänker att den ligger ju nära boken. Den följer ju romanen väldigt tätt. Så att det är ju inte så att man än så länge har tänkt att nej men hur kunde de ta bort den scenen? Mm. Utan det följer verkligen. Mm. Och jag tycker också att det är så fin casting. Liksom. Mm. Och så är det speciellt att det är italienska eller napoleonska. Mm. De har till och med fått översätta för italienare som inte kan det här. Mm. Tycker ni att det färgar också stämningen och berättelsen? Ja, men det tycker jag. Det var det som fick mig att bli väldigt engagerad i böckerna. Att man liksom sögs dit, in till Neapel, in till den här förorten, in till det här sammanhanget. Och man känner att man får vistas. Det är som en annan plats som ju för oss på 2010-talet är väldigt exotisk. Det är långt ifrån vad många av oss är uppvuxna med. Det är kanske fördomsfullt att det är mest kvinnor som läser. Mm. Men du har läst med stor behållning, låter det som. Ja, jag tänkte på det. Jag blev så engagerad i de här två flickorna. Mm. Hur det samspelet mellan dem, konkurrensen, beundran. De är ju nästan kära i varandra. Mm. Eller de beundrar varandra så mycket. Och, liksom, och de hatar varandra. De hatar varandra också. Men de skapar någon slags magi tillsammans också. Det som är möjligt, och det kan jag känna igen från vissa vänner jag haft genom livet, att tillsammans med den där så var det plötsligt möjligt att göra vad som helst. Mm.
För det är ju den här kvinnliga vänskapen har man ju mycket, och du säger vänskap överhuvudtaget, man har ju blivit i fokus för verkligen, när man beskriver de här böckerna. Jo, men det har den ju. Och det jag kan tycka är lite synd ibland är kanske att man beskriver det som att Elena Ferrante är den första som skriver om kvinnors vänskap. Jag skulle snarare säga att det är ett sånt där nästan arketypiskt motiv som kommer tillbaka hos kvinnliga författare ofta. Men också hos manliga författare. Så att man är ju, som kvinna är man ju van att läsa om mäns relationer. Så egentligen borde det inte vara något konstigt att män läser om Lila och Lenu och Ken. Liksom känna igen sig i det. Men det är ju väldigt härligt att sviten låter vänskapsrelationen bära genom alla delar. Det blir mycket större än kärleksrelationerna egentligen. Ja. För den står i fokus. Precis. Även om de träffar sina kärlekar och gifter sig och det händer saker. Sen är det ju någonting med att man inte vet vem den här Elena Ferrante är. Det är ju något mystiskt med det. Tror ni att det är en del av hypen kring den här serien? Egentligen så tänker jag att de lever så bra av sig själva. Men på ett sätt finns det en parallell till, det finns en mystik i boken. Vem är Lila? Vem är den här min fantastiska väninna? Om huvudpersonen är Elena så är Lila den här mystiska, fantastiska väninna. Och lite elakt. Och också, så är, det finns ju en mystik i vem är författaren då också. De här två. Ja, precis. Och eftersom Elena Greco i sviten är ju författaren till själva böckerna. Men man kan ju tänka sig att hon beskriver ju maffian och relationen till fascismen och kommunismen och så under liksom andra världskriget också. Så kan man ju tänka att det blir ett skydd också att ha en pseudonym när man skriver om det här. Aha, du tänker så. Så tänker jag lite. Att man åtminstone ger sig stor frihet. I de böckerna i boken som hon skriver så gör hon ju så också lite grann. Så det, ju längre böckerna kommer får man känslan av att ja, men det är nog den här översättaren eller som gömmer sig där bakom. Men det är inte en helt okomplicerad vänskap. Och det är, ibland beskrivs vänskap till skillnad från en kärleksrelation som är mer traditionell kärleksrelation. Som att den är så problemfri och den bara lever sitt eget liv. Mm. Och det vet ju alla som har haft en väldigt nära nästan vänskapsförälskelse. Mm. Så är det ju inte. Nej, och det inte. Kan man ju fundera över. Vad är det som fascinerar Elena i den här ganska komplicerade elaka väninnan, Lila? Men jag tänker mig att hon... det finns som ett motiv genom böckerna att det handlar ju också väldigt mycket om en kvinnas utveckling och intellektuella utveckling. Elena som går från folkskola, realskola, läroverk, universitet. Hon gör ju verkligen en klassresa. Och i den klassresan blir det också en feministisk resa. Att ska hon anpassa sig efter männens värld, männens språk? Eller ska hon skriva sin berättelse? Och att skriva hennes egen berättelse, det är ju att ta de viktiga relationerna man har haft på allvar. Och det är ju just väninnerelationerna. För det kan jag känna igen mig. Det tänkte jag när jag skrev min första roman. Att vilka relationer har, då var jag bara drygt 20, har hittills varit viktigast. Mm. Ja, men det är ju mina väninnor faktiskt. Mm. Så att de relationerna formar ju en så mycket. Mm. Och som i alla relationer så är det både gott och ont. Mm. Så att det känns ju som att hon gör något verkligt feministiskt av att liksom låta den här vänskapsrelationen som inte är enkel, som inte är gullig. För ibland kan ju det, när man ska liksom prata om kvinnors värld, då ska det vara lite gulligare eller lite mjukare. Eller så här. Så, Nej, det är det ju inte. Nej, det är ju inte det. Nej. Det är avundsjuka och svek. Ja, och det är drama och det är passion. Men det är intressant att du som man då, du ser vänskapen och du kan också känna igen dig i just vänskapen, inte att den är kvinnlig just. Nej, den är väl både och, tänker jag. Alltså det är saker de gör som inte jag gjorde eller som inte jag har erfarenheter av. Men jag tycker att det beskrivs på det där levande sättet, tycker jag, båda sidor av. Att vänner är både inspirerande, fantastiska, roliga, spännande och också, det är konkurrens och rivalitet och man är ute efter varandras pojkvänner och flickvänner och det är liksom
det finns en massa grejer som händer, och det tycker jag hon skildrar så väl hela tiden. Och också att det går i cykler, att man tappar kontakten lite grann och sen så kommer en ny loop och sen så blir det intensivare några år och så glider man ifrån och så kommer man tillbaka. Och sådär. Men som psykolog tänker jag, hur vanligt är det att man som vän, när man har fått problem i sin vänskapsrelation, satsar och tar tag i terapi, tror du? Det är ovanligare. Ja. Men vilket det ju vore... Om det är de viktigaste relationerna man har när man ser bakåt, så är det märkligt kanske att man inte gör det. Mm. Men det är många som pratar om sina vänner i och för sig i terapi och liksom jobbar med sig själv. Men jag tror fortfarande att det är liksom en gräns att passera. Att liksom, kom igen nu så går vi. Det är lite skörare på något sätt att tala om kanske. Det är det ju. Men också tänker jag att lärarna i skolan kan ju också skapa den där konkurrenssituationen. Det händer ju lite för Lila och Len nu. Just det. Att liksom att det är på något sätt bara en som kan vara bäst. Mm. Och att det är mycket också från yttervärlden som gör det svårt att liksom motstå den där konkurrensen. Vi får sätta punkt där, hörni. Och hoppas att folk blev inspirerade som tittar nu på se mera eller läsa.